I den här videon så skulle jag vilja prata lite om några mods som jag använder, som jag skulle definitivt rekommendera andra att använda. Det är lite blandning mellan från optimisering och lite andra liksom quality of life saker, om man ska säga så. Så jag tänker att vi börjar igång med det allra första, vilket är optimisering. Det är egentligen flera mods som kan vara bra att använda. Så det, ni får en lista här på skärmen nu på alla modsen som jag använder. Fråga mig inte vad alla exakt gör, för att så duktig är inte jag på att kunna sådana grejer. Men de har hjälpt definitivt när det kommer till optimisering. Man kan säga att Sodium är lite som Optifine. Jag har gjort en video om detta tidigare, ni kan gärna kolla in den. Och jag tycker bara att Sodium är mycket bättre. Visst, det saknas lite features som Optifine har, men det finns mods som kan lägga tillbaka de featuresen igen. Det andra modet jag vill prata om är Better F3. Det här modet ändrar helt enkelt hur F3-menyn ser ut. När du startar upp det här modet för första gången, då kommer det se mycket värre ut än vad vanliga F3 ser ut. Men om du bara ändrar lite saker, du kan lägga till liksom exakt vad du vill, ta bort exakt vad du vill. Du kan till och med lägga till separator så att du kan få ner menyn lite lägre ner på skärmen. Ifall om du vill typ, om du streamar så kan du ha en webcam där liksom. Och så här ser det ut för mig. Och det ser mycket mer cleanare ut, det är mycket mer lättare att läsa tycker jag. Och man får även bort de här onödiga texterna som jag ändå inte vet vad de riktigt betyder. Så jag gillar Better F3, det är ett nice mod. Nästa jag vill prata om är 3D Skin Layers. Det här modet gör så att om du har ett extra lager på ditt skin, så gör det så att ditt skin ser mycket mer 3D ut. Och jag bara tycker det är en cool effekt, det är coolt liksom. På ett sätt hade jag väl sett det här i vanliga Minecraft på något sätt. Det ser så mycket mer bättre och naturligare ut. Och det är kul att liksom se de här skinsen i 3D tycker jag. Nästa mod är ganska coolt faktiskt, för att detta heter Essential. Det här modet lägger till ganska mycket saker som ni ser. Själva huvudmenyn ser ju väldigt annorlunda ut. Som ni ser där nere är Wardrobe, så man kan tyvärr lägga till liksom Fortnite-danser och sådana grejer. Men den största anledningen är här uppe, vilket är du kan ändra vilket konto du ska spela på medan du har klienten uppe. Så du behöver inte stänga ner klienten, ändra konto och sen starta upp igen. Du kan helt ändra det liksom från spelet. Så det går mycket smidigare, mycket snabbare. Och det är riktigt nice. Är det. Så jag lägger ett Essential till fler saker, som till exempel du kan lägga till vänner i Minecraft. Det tycker jag är ganska coolt. Sen hur många som använder moddet och liksom hur många vänner man kommer ha, det är, ja, det är en bra fråga. På ett sätt hade det varit coolt om Minecraft hade haft en egen sån här feature. För det finns en cool grej du kan göra med detta också. Du kan starta en single player värld och du kan bjuda in dina vänner till att spela på den. Det gör så att din dator kommer bli som en server. Men det blir så mycket mer enklare att starta en Minecraft-server tillsammans med någon. För du kan bara liksom invita hur enkelt som helst och då så ja, kan de joina hur enkelt som helst också. Sen finns det lite olika mods för nästa mod som jag tänker på, och det är Zoom-mod. Ni får en lista här på några namn som ni skulle kunna ladda ner. Jag har mitt Zoom i Essential-moddet. Alltså Essential ger en Zoom-funktion redan. Där du kan till och med liksom zooma ännu mer liksom. Och jag tycker det är nice. Det är simpelt när det liksom finns redan med i Essential-moddet, så du behöver inte ladda ner ett extra mod. Men vill ni inte ha Essential så finns det fler alternativ på Zoom också. Nästa mod tycker jag är ett riktigt, alltså det ändrar Minecraft helt. Och det är Iris-mod. Det här modet gör så att du kan använda shaders. Och det shaders lägger till så mycket mer i Minecraft tycker jag. Det är, alltså spelar du med shaders i en dag, då blir det nästan ospelbart dagen efter om du skulle stänga av shaders. Det gör så mycket till Minecraft. Du kan göra liksom cinematic, häftiga filmer och liksom allting. Så shaders gör väldigt mycket tycker jag, och det, ja, det är ett viktigt mod. Nästa mod är en ersättningsmod till en av featurena som finns i Optifine, som inte finns i Sodium.
Och det heter Lamb Dynamic. Och det här moddet gör så att när du håller i ett item som kan lysa, eller som borde lysa som typ en fackla eller en lampa eller någonting, då kommer den lysa om du håller uppe den i inventoriet. Det här hjälper väldigt mycket när du är mines och gräver och sådana grejer. Ska du behålla en lampa och ljuset kommer följa efter dig hela tiden liksom. Nästa mod är ett superbra mod tycker jag. Det är så underbart mod och egentligen tycker jag att hela modet bara borde åka in i Vanilla Minecraft. Alltså Mojang borde fixa de här grejerna, och det är Mouse Wheelie heter detta modet. Det här modet ger väldigt mycket quality of life uppdateringar till just hur du kan fixa i ditt inventory. Du kan liksom använda scroll för att liksom bara dra upp ett block in till din kista till exempel. Den gör till och med även också så att om du bygger och din stack tar slut, har du en till stack i ditt inventory, så kommer den automatiskt flyttas över till din hotbar. Nästa mod är ett voice chat mod. Och det här modet, det är väldigt roligt i multiplayer tycker jag. Att liksom bara gå fram till människor medan de bygger, prata med dem. Och liksom, det blir som riktiga livet fast i Minecraft liksom. Det finns mycket coola grejer du kan göra med det här modet till exempel. Vi har Kanto SMP som en roleplay-server. Så det är ett väldigt kul mod. Så har ni en server med många vänner, installera det här modet. För det blir väldigt roligt. Nästa mod som jag har haft väldigt mycket användning för när det kommer till mina videos. Och det är replay-mod. Replay-mod är ett mod där du kan spela in medan du spelar. Och senare sen kan du titta tillbaka på hela den sessionen som du spelar in från vilken vinkel du vill. Så detta gör så att du kan göra coola cinematics, så du kan liksom göra så mycket. Och detta var ett mod som jag använde väldigt mycket under Kanto SMP-tiden när jag gjorde mina cutscenes. Och det, ja, man kan göra så mycket coola grejer med replay mod, och det finns så mycket potential till att göra så otroligt häftiga saker. Det finns ett till mod som har en bra koppling till detta med voice chat. Så den spelar in även voice chat med dina replays också. Så du kan höra liksom vad alla sa under den perioden. Det här kommer vara introscenen i första avsnittet. Alltså detta är liksom första scenen, första avsnittet. Jävlar, vem är det där som står och slåss? Oh my god. Jag vill springa där, det är coolt också. Kanske bäst att vi går bort härifrån. Kanske är hemliga saker vi pratar här. Det sista modet jag vill prata om heter Distant Horizon. Och detta är också ännu ett coolt mod. Detta modet gör så att du kan helt enkelt, den kommer spara ner liksom detaljer av din värld och spara det så att du kan se fortfarande de detaljerna fast lite sämre kvalitet, sämre grafik liksom. Och detta gör så att du kan se hur långt som helst i världen. Så långt som du har laddat upp liksom. Och det gör som att du har oändlig med render distance helt enkelt. Som ni ser här till exempel, där borta, det är lite dålig kvalitet, men där borta har vi Kuruma. Kuruma ligger en liten bit bort från Osiria, men man kan se det härifrån. Det är sånt häftigt mod tycker jag, och jag kan definitivt rekommendera detta. Och det var alla mods jag hade pratat om den här gången, så tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Skriv gärna vad ni tycker om de här modsen. Skriv om det är något mer mod som ni använder som ni hade definitivt kunnat rekommendera. Så hörs vi i nästa video. Tack så mycket och hej då.